Hej, det är jag som är Beata Wickbom och jag ska vara er moderator på Sigma Camp Digital Mobility både i Stockholm och i Malmö. Jag ser fram emot det. Som moderator så är jag bra på att få dem på scen att berätta lite extra så att det blir inspirerande dagar med många nya insikter och mycket konkreta erfarenheter och lärande. Jag kommer också att vara talare och prata om mobila möjligheter. Och framförallt med fokus på tjänster. Hur kommer framtidens mobila tjänster att se ut? Varifrån kommer de nya idéerna? Vilka utvecklare kan ni komma att samarbeta med i framtiden? Jag kommer också att prata mer om kommunikationens villkor och hur kommunikationen måste utformas. Så jag ser fram emot att träffa er i maj i Stockholm och i Malmö. Hej!